med myndighetsspråket liksom. Jo, det är så här att jag var ju anställd nere på Kirsebergs stadsförvaltning. Det är alltså nere i Malmö. Det här är Bo Högrelius. Bo är idag pensionär, men i början av 90-talet jobbade han i receptionen på socialkontoret i Malmö. Och han minns många tillfällen då föräldrar kom dit med barnen som skulle tolka åt dem. Och då minns jag ju undan för undan hur det kommer en familj. Har ett barn med sig som kanske är 8-9 år, ibland yngre. Och så står de där framför mig, föräldrarna, de säger i stort sett ingenting och barnet börjar på att prata. De vet inte vart de skulle vända sig och det handlade ju allting ifrån att föräldrarna skulle skiljas till exempel. Eller att de ville söka bidrag, pengarna var slut. Och då, det som jag kommer ihåg än idag så väl, det är att kvinnan var rätt aktiv i samtalet med barnet. Men männen, de stod alltid tysta bredvid, tittade ner i golvet. Och om jag fick kontakt med mannen med ögonen så såg man smärtan. Och en slags, vad säger jag, ja, de var till intet gjorda. Och det var så hemskt att se den här blicken från männen. Mm. Och du vet, det värsta, det var ju i flera omgångar när kvinnan inte ville vara gift med den här mannen. Och han hade följt med ändå dit upp. Och sen ska barnet börja på att förklara om mannen står där. Det glömmer jag aldrig. Det kändes hela luften, en sån fruktansvärd förtvivlan från de här människorna som stod där. Och du kan ju tänka dig bara barnet som ska stå och tala om att mamma och pappa ska skiljas. Det är nog jobbigt för ett barn att föräldrar går isär men behöver stå där inför mig då och berätta det. Nej, det satt outplånliga intryck i min hjärna. Hur gammal var barnet? Ja, den pojken där kanske var en 8 år, inte mer. Men det ska du veta, en sak som var bra där nere. När de äntligen fick en tid hos en socialsekreterare, då fick inte barnet vara med, utan vi ordnade tolk. Mm. Och när jag lyssnar på det program så framgår det ju det här fortfarande svårigheten att få tag på tolkar. Det hade vi också. Man kunde beställa en tolk och sen när det var dags för samtalet då kom inte tolken. Och ja, de bästa fall kunde de ringa 5 minuter innan och säga att de inte kunde komma. Och då fick man ställa in allting. Och det är ju väldigt besvärligt. Det orsakar problem. Mm. Var det något som ni som jobbade där pratade om? Att barn tolkar och vad det kan få för konsekvenser? Nej, det sades aldrig någonting om det. Det räknas tydligen som självklart att de kom upp och stod där bara. Men det är ju illa alltså. Men vad ska föräldrar göra när de inte vet hur de ska gå tillväga? Ja, då tar de ju till sina barn, precis som du fick tolka åt din far. Va? Vad gör man? Mm. Man ställer upp helt enkelt, hur fel den är. Du vet, jag tänker på de här männen som kommer ändå från en kultur där en man är ett slags överhuvud i en familj, som det var i Sverige förr i tiden. Och att då hamna i den situationen att ens barn tar över rollen på något sätt, det måste ju kännas något så förfärligt. Och det var väl det jag såg i ögonen hos de här männen som stod där framför mig. Nej, alltså deras roll som man blev ju helt förstörd. Det är ju ett lidande, det är frågan om. Hur var det för dig att ta emot det här, alltså se den här situationen? Hur liksom upplevde du det bakom disken? Jag måste ju säga att jag upplevde det som obehagligt. Jag tyckte inte om situationen. Och det är därför jag kommer ihåg det så väl än idag, fast det har gått så många år. Jag behövde bara höra på ditt program för att det här skulle liksom komma tillbaka i mitt minne väldigt starkt. Mm. Jag tycker det är fel mot alla att hamna i en sån här situation. Du har hört programmet Tvingad att bli vuxen. Lyssna röster om att tolka åt föräldrar.
Ett program av Shukran Kavak. Det här var ett poddradioprogram från P1 Sveriges Radio. Alla P1-program finns när du vill i vår app Sveriges Radio Play.